Rysningar, en skräckantologi. Skriven av Göran Brohammer. Uppläst av Göran Brohammer. Ge gärna videon en tumme upp. Det hade varit rysligt trevligt. Dela videon till dem du vill skrämma skiten ur. Kapitel 3. Varningen. Snöflingorna singlar sakta ner från himmelen. Men det lägger sig inte. Det är fortfarande plusgrader. Hugo kommer jäktande på trottoaren. Han har bara en kort lunch. När han passerat ett par parkerade bilar och en plats där det står ett par soptunnor in till vägen ser han att det ligger en sliten, till synes hemlös man vid vägkanten. Varför han ligger så här öppet och inte i skydd under något tak är märkligt. Men Hugo tänker inte så mycket på det. Olika fall är väl ödeslott. Han är redan på väg in i lunchfiket där han ska äta. Lunchen skyfflas in på några minuter och sedan bär det av ut i snöyran igen. Ut på gatan ringer mobilen och han hamnar i ett affärssamtal. Han registrerar passivt att den hemlösa mannen ligger kvar på samma sätt som innan när han går förbi. Samtalet är kort. Han ska ta upp tråden senare. Han stannar upp. Något skaver. Utan att förstå varför vänder han sig om, går tillbaka till platsen där den hemlösa mannen ligger. Snöflingorna landar i mannens ansikte och smälter. Han verkar leva. Han är uppenbarligen varm. Ansiktet är på något sätt bekant. Hugo böjer sig ner och petar lite på den hemlösa mannens axel för att försäkra sig om att mannen lever. Inte för att han bryr sig. Men han kan ju be någon annan ta hand om mannen. Så mycket kan han göra. Hugo sitter vid skrivbordet. Här ångar av ilska. Affären sprack. Han har investerat så jävla mycket tid i detta. Både kvällar och helger. Han har offrat det mesta. Gör till och med sin familj. Sin egen jävla hälsa. Men affären hade varit hans livschans. Om det gått i lås hade allt varit klart. Han kunde inte nå högre. Livet skulle fortsätta som ekonomiskt oberoende. Det hade varit för lockande. Han hade helt enkelt inte kunnat låta bli att försöka. Visst, det fanns det som varnat honom och sagt att det var osannolikt att han skulle få affären i hamn. Och visst hade hans fru givit honom ultimatum. Något han just då trodde mest bara var tomt hot. Och gick snett. Han blundar och försöker tänka klart, men hjärnan har liksom klappat ihop. Han kan inte. Han är så förbannad, besviken. Ingen i hela världen kan förstå hur besviken, bara han själv. Han går till en bar. Istället där han vet att han kan få tag i andra saker än alkohol, andra droger. Det han har gjort tidigare under vissa perioder. Droger, det är han övertygad om. Det är precis vad han behöver nu. Många och starka. Han behöver liksom nollställa hjärnan och börja från början. Tappa greppet för att ta tag i det igen senare. Vad hade gått snett? Han tänker på den där affärspartnern som hade gjort anspelningar på att behöva mer pengar vid sidan av. Något Hugo fixat med egna medel. Han tänker på att samma man sedan hade tafsat på Hugos fru under en middag. Hugo hade därefter blivit arg på sin fru för att hon hade varit avvisande. Visst, en del saker kan han ångra. Men vad fan, om affären hade gått i lås. Hans liv skulle blivit annorlunda. Hans fru skulle ha fått det bättre hon med. Samt deras barn också. Det kunde de väl för fan begripa. Men den där affärspartnern. Hugo bara skakar på huvudet när han tänker på det. Affärspartnern hade sedan bara glidit undan och därefter framträdde ytterligare en affärsman som Hugo fick hantera. Samma visa igen. Skulderna började tära på Hugos ekonomi. Men det skulle ju fixa sig när han fick affären. Dagen efter affären kraschats sjukskriver han sig. Dagen därpå med. Efter några dagar går han till jobbet men är påverkad av droger. Hans chef märker och sänder hem honom igen. Efter ytterligare en vecka så får han sparken. Han sitter nu i baren utan familj. Utan jobb.
utan pengar. Droger förblir lösningen och han inbillar sig varje gång att han behöver dem för att klara sig framåt. Men det finns ingen väg framåt längre. Framåt var istället bakåt. När hyran till sist inte betalades blev han vräkt. Började bo ute i trappuppgångar och under broar. När drogerna tar slut och pengarna med, då börjar han stjäla saker. Resan neråt går fort. En negativ klassresa. Att han, den välrenommerade affärsmannen Hugo, faller så här lågt, tränger aldrig riktigt fram till hans medvetande, som ständigt dövas med fel frågor. Förrän allt tar slut. Förrän han inte längre är den personen. Förrän han förlorat allt. En vinterdag ligger den hemlöse mannen Hugo, som en gång varit en känd affärsman, orakad, med russigt hår, påpälsad i en massa trasiga kläder, strax intill ett par soptunnor vid rännstenen. Han känner att livet långsamt börjar rinna ur honom. Då, i den stunden, kommer det fram en stilig man i kostym, böjer sig ner och petar på hans axel. Den stilig kostymklädda affärsmannen Hugo petar lite på den hemlöse och till synes livlöse Hugos axel och ryggar sedan hastigt tillbaka. Som om han bränt sig. Han vänder sig om, för det känns som om någon står bakom honom och tittar. Där är ingen. När Hugo återvänder tillbaka finns ingen hemlös man där heller. Faktiskt inte ett enda spår. Är det bara inbildning? Hugo har svårt att släppa detta och medan han går till kontoret vänder han sig hela tiden om för att se om det hemlös ligger kvar. Men inte spår. På kontoret ringer telefonen. Det är den där kunden igen. Affären verkar spricka. De vill skjuta upp det hela månad till. Hugo tänker just explodera i ilska och ber dem dra åt skogen när en kyla drar rakt igenom honom. Han känner att det långsamt dinglar ner snöflingor mot hans ansikte. Starka känslor av sorg och ensamhet och försummelse. En mängd annat kommer över honom. Efter en stund säger han till kunden att det är okej. De flyttar beslutet en månad framåt. Mer information om skräckantologin Rysningar finner du på www.langeforlag.com samt www.goransfantastik.se. Vi hörs imorgon. Om du vågar.